De seglade mot vinden i den mörka natten. För att komma över till andra sidan sjön fick de ta årorna till hjälp. Nu började vinden blåsa hårdare och hårdare. Båten slog nästan sönder mot de häftiga vågorna och den gungade våldsamt upp och ner. Alla i båten var rädda. Tänk om de skulle drunkna! Nu är vi alldeles ensamma ute på sjön, tänkte de. Och vi har inte Jesus med oss. Han vet inte ens om att vi är i fara. Nu går vi säkert under allihopa. Jag har seglat mot norr, jag har seglat mot öst, jag har seglat i stormig höst. Aldrig förr har jag sett som hav, jag tror att båten ska gå i far. Detta väder kan ingen klara, aldrig förr har vi mött som fara. Vädret så bra, just som väder vi ville ha. Men plötsligt fanns vi i stormens mitt, där vind och våg kunde härja fritt. Detta väder kan ingen klara, aldrig förr har vi mött så fara. Detta väder kan ingen klara, aldrig förr har vi mött. Han visste precis hur de hade det. Hans far i himlen visade honom allt han behövde se. Lärjungarna rodde allt vad de orkade. De var rädda att de skulle drunkna. Plötsligt såg de en vit gestalt komma gående mot dem på vattnet. Och då blev de alldeles ifrån sig av förskräckelse. Men då hörde de en lugn röst som de kände igen. Nej, nej, var inte rädda, det är jag, Jesus. Är det du, herre? Ja, det är jag. Du var inte en gång på vatten. Ja. Kan jag också komma upp på vatten? Jag också. Kom, Petrus. Prova. Petrus, han klev ur båten. Och steg ut på vattnet. Och vattnet bar honom också. Han sjönk inte. Han var inte alls rädd när han gick ut för att möta Jesus. Han såg på Jesus. Och så visste han att Herren skulle ta hand om honom. Men vinden blåste mycket hårt. Och vågorna dånade omkring honom. Vattnet var mörkt och djupt.
Och Petrus såg på allt det där och blev han rädd och glömde Jesus. Han tappade tron en liten stund och så började han sjunka. Jesus var redan där vid hans sida. Han tog tag i Petrus och drog honom upp ur vattnet. Sen tog han Petrus i handen och de gick tillbaka tillsammans till båten. Och då hände ett nytt under. Allt blev stilla och lugnt.